kränkningar och elakheter. Klimatet på nätet är hårt och tillsammans ska vi lovebomba hela internet. Det är dags att kora årets nätängel 2020. Ja, men jag ryser faktiskt nu. Om någon hade sagt det till mig så hade jag ju inte trott de var kloka. Hoppas att du känner kärleken från alla de som tittar nu där hemma. Ställda nätängel! Det blir en check, det blir blommor, det blir diplom. Tack för att ni tittat och kom ihåg, var snälla mot varandra.